Jag tror också att vi signalerar jättestarkt vår ekonomiska situation utan att vi talar om den högt. Liksom bara genom vår livsstil. Vad använder vi för kläder? Vad använder vi för teknologi? Vad är det som vi delar med oss av vårt liv till exempel på sociala medier? Vi undviker ofta att prata om pengar. Fråga aldrig vad någon har för lön och skryt för guds skull inte om vad du tjänar själv. Vi blir ganska provocerade ganska lätt av folk och hur de spenderar sina slantar. Till exempel kan gälla så små saker som om någon tar fel mjölkburk i butiken. Men överlag så kanske vi är för försiktiga att prata om pengar. Och kanske vi borde prata mer om vad man sparar och placerar och vad man tjänar. Och hur är det egentligen när man inte har pengar? Saga Nyrén är en 30-årig tvåbarnsmamma som bor i kollektiv i Grankulla. Under flera år har hon levt fattigt och lärt sig den hårda vägen hur man håller i plånboken för att få pengarna att räcka till slutet av månaden. Om vi som tar från början, hur såg livet ut när du fick ditt första barn då? Ja, livet var ju lite annorlunda då. Att jag hade inte ens gått gymnasiet till slut. Hade haft lite sjukledigheter och började jobba istället. Och så fick jag barn. Det var helt planerat, men det var inte planerat att det där parförhållandet skulle ta slut. Det tog slut redan under graviditeten, så jag blev då ensamstående från första början. Jobba som städerska. Men det här att skaffa som ett till barn som ensamstående, det måste ju vara någonting som... Det låter så, om man ser det här ur en ekonomisk synvinkel så är det är ju inte kanske det fiffigaste beslutet. Har du säkert fått höra? Vad sa folk om det när det begav sig då? Jag var ju så ung ännu att det har ju blivit mer vanligt med en sån här som är 35 som har den här biologiska klockan som rinner ur, som då skaffar barn genom fertilitetsbehandlingar. Så det var nog många som höjde sina ögonbryn. Alltså ganska... På det sättet kan jag tänka mig det är sådana kontroversiellt sätt att använda studielån. Att jag vet inte om staten skulle applådera det där. Men å andra sidan, det är som du säger, det är bra lån. Så det var ju smart att använda det. Ja. I början så hade jag ju behövt det för att leva på sådana där första några tusen euro så hade jag behövt bara för att betala hyran och sånt. Men sen när jag fick det där jobbet och jag jobbade som kursassistent före det så började jag få liksom ekonomin att gå ihop utan det där lånet. Och då funderade jag då att jag vill ha det där barnet och jag vill ha det nu. När du som det här åren då som ensamstående och där du hade som mest ekonomiskt tufft och så, vad levde du på en månad då? Då var det den här vårdpenningen med en sån här tillägg för att jag inte hade några andra inkomster. Så var det bostadsbidrag, barnbidrag, ensamförsörjartillägg till det. Och då blev det allt som allt 1050 per månad och 710 av det gick till hyran. Så då var det lite på 400 euro inte ens 400 euro som vi hade kvar då till alla andra kostnader. Det är nog hårt. Vi fick det nog att gå ihop, men inte kunde man ju, det fanns inte något sån här extra i livet. Att det kanske som, i Finland har ju alla tillräckligt pengar nu att betala sin hyra och köpa mat. Men sen blir det väldigt begränsande just det där att inte blir det någon pengar över för någon biljett i kollektivtrafiken. Utan då måste jag, om jag ville gå någonstans så måste jag ha Evelyn i kärran så att jag kunde åka gratis. Jag får verkligen perspektiv på saker och ting när jag pratar med Saga. Det är så mycket som styrs av pengar. Har du dem så är du direkt en större del av samhället. Är vi finländare för försiktiga att prata om pengar? Jag skulle säga att på en mycket allmän nivå, om vi talar i samhället om löner eller om vi talar om boende eller bilar eller kläder, alltså det vad man kan nå med pengar, så tror jag att vi är ganska besatta att tala om pengar. Genast när vi börjar tala kanske på en mer individuell nivå om löner så tiger vi. Pengar är ju ett tabu. Det är inte bara i Finland, det är internationellt ett tabu. Varför vi har jättesvårt att tala om
om pengar hänger främst ihop med det hur pengarnas eller arbetets betydelse har skiftat i samhället under, ska vi säga, bara senaste 100 år. För 100 år sedan arbetade vi endast för lönens skull, för att överleva. Ja. I dagens läge handlar arbete däremot om att förverkliga sig själv. Det är en del av vårt identitetsprojekt. Det ska spegla vårt inre jag, vår personlighet. Ja. Då blir det på sätt och vis ett mått på vår prestation. Men varför är vi då så nyfikna på vad andra tjänar och vad de har för grejer och allt sånt? Det ska jag binda ihop igen med det här att vi i allmänhet alltid speglar oss själva i andra, i vår omgivning. Vi läser gärna de här listorna varje år över vem som betalar mest skatter eller vem som har haft de största inkomsterna. Det hjälper oss att bilda en uppfattning om vem vi är och vår position i relation till andra. Varför är det så provocerande vad andra gör med sina pengar? Det är ju, jag menar, det är ju deras. Det ska inte vara vår sak. Nej, men när man spenderar så ger man ett uttryck för sin status och för sina inkomster. Och när du gör ett uttryck för dina inkomster så kan det hända att du också samtidigt visar på de andras tillkortakommanden. Eller så en annan person på det sättet gör ett intrång på ditt intima område, din privata sfär så att säga. Det kommer ju som en spegel rakt i facet som man inte har bett om. Exakt, ja. Vad ska vi slå in för adress idag då? Jag läste en undersökning att finländare tycker det är mer okej att man blir rik på att vinna på Lotto än om man placerar och tjänar massa pengar på det sättet. Det tycker jag är ganska knäppt egentligen. Men jag kan nog förstå varifrån det kommer, för att vinna på Lotto är som underdog. Det kan vem som helst göra oavsett vad du har för pengar att börja med. Men om man placerar så måste man ha både startkapital och massa kunskap. Men inte är ju som fel för det. Jag tycker ju bara väldigt smart. Och att förvalta sina pengar väl ligger ju i allas intresse. Men kanske är någonting med arbetsmoral som är där och spökar också. Att vi vill man ska svettas och verkligen förtjäna sina pengar, annars så ska man skämmas. Tjenare. Hej. Hej. Pia. Axel, trevligt. Trevligt. Pia-Maria Nickström driver bloggen Mimmi Sijoittaa som riktar sig till kvinnor och handlar om sparande och placering. De vill få fler människor att engagera sig i sin privatekonomi. Jag tror att många blir introducerade till att investera pengar hos sin egen bank. Eller så blev jag åtminstone. Och då hade jag blivit färdigkandig från Hanken. Och då hade jag ett sånt här möte med min bank. Ja. Och hon frågade till slut av det där mötet, hej, har du funderat på att investera dina pengar eller börja placera dina pengar? Och sen försökte han förklara till mig så att typ, okej, så här kan du göra, det finns sådana olika riskklasser, men jag fattade liksom ingenting av det vad hon sa. Då började jag fundera att okej, hur är det mellan de här människorna som inte har den här utbildningen? Ja, nej, alltså det där att lägga undan 50 euro när man har som en stadig inkomst eller som om man har en bra grundekonomi, så då är det ju som inte så stora saker att lägga undan. Men ju mindre pengar man har, desto svårare blir det ju att lägga undan också. Ja. Att då blir levnadskostnaderna slukar ju allting och man måste hålla i varje cent där. Exakt. Till och med. Hur tror du att det är ganska olika förutsättningar man har att spara också? Absolut har vi olika förutsättningar och jag vill inte liksom någonsin falla i någon sån här rich-planning-fälla. Att jag är sådär att liksom, köp inte den där take-away-kaffen och sen kan du sätta den på börsen. Du har i princip olika stadier. Ja. I din ekonomi. Och sen det att du börjar spara långsiktigt på börsen, så det är liksom sen det där sista stadiet. Men före det, det skulle vara optimalt att typ ha betala undan om du har några så här dåliga lån. Ja. Du har till exempel lån på ditt kreditkort. Ja. Du har tagit någon pickavippi någon gång. Så sen när du har dem fixade, så sen börja spara upp någon buffert åt dig själv. Ja. Så att om du först mister ditt jobb eller vad som helst, så då har du möjlighet till att täcka de kostnaderna från ditt sparkonto. Precis. Så det är som skulder, buffert och spara. Exakt. Ja, det är ganska rimligt. Ja. Det är väldigt konkret också. Ja. Vi finländare älskar hårt arbete och en stenhård arbetsmoral. Men varför blir vi så provocerade om folk tjänar pengar på fel sätt? Finnarna respekterar eller värdesätter jättehögt hårt arbete, och det är de som har kommit fram i de här undersökningarna att det är det som är det mest acceptabla sättet att bli rik
investering är för de flesta människorna jätteflummigt. Och många har kanske en sån uppfattning att när du inte ser det, och speciellt när du inte förstår det, så det är någonting suspekt, det är någonting misstänksamt som pågår där. Någon som eventuellt luras. Ja, och någonting pågår i bakgrunden. Det är inte du själv som gör något riktigt arbete. De bara utnyttjar systemet. Så det Wolf of Wall Street ser man framför sig. Därför kanske många tänker att det är också kanske mer acceptabelt att du blir rik på Lotto. Liksom, jag kan gå och lotta, men jag kan inte kanske då investera, och då är det någonting misstänksamt. Hur påverkar ekonomisk ångest oss? Det sänker vår kognitiva förmåga. Det ökar vår stress. I stunder var liksom vår stress över vår ekonomi eller pengar stiger, vår osäkerhet stiger. Eller ska man säga att i den mån vi hamnar att fokusera vår energi på det och vi börjar grubbla och stressa över det, så drar det ner på vår nivå egentligen att hitta bra eller vettiga lösningar till det. Att ett sånt här sätt att tala som man ibland ser i medier eller i politiken av att fattiga människor borde bara göra rätt val och ta sig ur sin position, så är på det sättet problematiskt, för att du har människor som har, på grund av den där ekonomiska situationen, den där stressen, den väcker en ångest som gör det mycket svårare för dem att ta sig ur den här situationen. Hur länge levde du som så här ganska fattigt och från som snuttjobb till snuttjobb? Det blev så att jag skrev studenten på hösten, och då är det ju så att man ansöker in till universitetet på våren, så då jobbar jag det där ena året då. Så sökte jag in till universitetet, till Aalto-universitetet. Jag skulle studera fysik först. Jag kom inte in i fysiken, utan jag kom in i ett annat program. Det var inte alls min grej. Och sen hittade jag programmering istället. Och så valde jag IT-branschen istället. På sommaren var jag först en sån här trainee och skriva kod för ett annat företag, och sen jobbade jag på Unin som en assistent. Sen tänkte jag försöka skaffa sommarjobb. Jag tänkte börja i god tid så att jag kan öva på att gå på intervjuer, men det gick så att det var den andra intervjun som jag var på, och de anställde mig direkt där. Skönt. Det underlättar ju. Då liksom började jag se att jag har någon framtid. Att tidigare kändes det på något sätt så desperat, att fast jag hade de här planerna att jag ska skriva studenten och jag ska studera på Uni och jag ska få ett jobb och komma in i medelklassen, så det kändes så avlägset. Sen var det några månader efter Ossian föddes som vi fick väldigt sorgliga nyheter. Min mamma fick en hjärnblödning, och det fanns inget de kunde göra åt det, och hon dog, och det var jätteplötsligt och oväntat. Hon hade ju sedan en bostad som hon ägde och några små besparingar. Inte kom det ju några väldigt stora summor, inte var hon så där rik, men för någon som har levt under fattigdomsgränsen, så det att man säljer en helt vanlig bostad, det var ju mera pengar än vad jag hade tjänat liksom från förvärvsarbete i hela mitt vuxna liv. Men när det här hände så där plötsligt då, och alltså det var förstås en sorg, men också där sitter du plötsligt med mer pengar än du någonsin har haft för. Kunde du alltså uppskatta det då, eller var det som bara, blir det som ett töcken av allt det där? Jag har nog fått en liksom, på det sättet bra uppfostran hemifrån, att jag visste nog ungefär hur man sköter pengar fast jag inte själv hade något. Att jag hade nog ganska tydliga planer sen för vad jag skulle göra med det. Att jag visste nog att jag ska köpa en placeringsbostad. Så det var ganska intressant att det var inom en kort tid så fick jag både liksom, inkomsterna gick upp, plus sen fick jag en sån här stor engångssumma. Det som jag också har märkt nu med det här, när både inkomsterna gick lite upp över en sån där viss magisk gräns, och sen det här arvet, var att det är så lätt att tjäna pengar när man har pengar. För nu kan man placera och hålla på. Att nu är det de där hyresgästerna som betalar liksom både det där lånet tillbaka, och sen får jag lite extra som vi kan använda, eller som jag i något skede kan börja sätta in sån här direktbetalning till några fonder. Och så tjänar jag ränta på ränta och allt möjligt. Sen kan ju bostaden gå upp i värde också. Jag har köpt lägenhet nu och börjar kolla bakåt att vad har de sålts för 10 år sedan.
så var jag sådär att jag borde ha köpt lägenhet då jag gick i lågstadiet. Eller Så hur, man ja. blev sådär att men, jag skulle ha vunnit 100 000 kanske. Alltså det var såna otroliga ökningar då. Ja. Men det är ju inte realistiskt på något sätt. Alltså jag tror att alla investerare, privatinvesterare önskar att de skulle ha kunnat börja spara före de föddes. Vet du? Ja. Men det är helt onödigt att tänka så. Du kan ju bara liksom påverka det som var du är idag och vad du gör. Absolut. Men samtidigt så tycker jag också att om det hänger på det att du inte fick till att den där informationen inte var tillgänglig till dig. Att du inte förstod att det här skulle du ha kunnat göra för 10 år sedan. Att du skulle haft möjlighet till det men du fick inte bara information om det. Då tycker jag det är synd. Är det alls som tabu att prata om pengar då? Jag tror att det är lättare att prata om pengar med människor som är i samma ekonomiska situation som du. Jag tror att om 2 personer pratar som har helt olika ekonomiska förutsättningar så kan det bli ganska pinsamt eller svårt. Jag tycker inte att det är svårt att prata om att investera i sig. Jag har inga svårigheter att skriva ut på min blogg vad jag tjänar eller hur mycket pengar jag sätter i månaden på typ att köpa mat eller något sånt där. Det är helt fine. Men det är ju inte riktigt en dialog heller. Jag tycker det är ganska vanligt att man hemma nog liksom får den där att föräldrarna säger att om du vill ha pengar så måste du skaffa ett jobb. Jag tror att det har kommit liksom tydligt till mig att du måste tjäna dina pengar. Du måste få den där lönen för att klara dig. Men vi har aldrig talat om det att du kan få pengar att göra mera pengar. Ingen säger liksom, eller det är mer sällan som man liksom tar det från det hållet. Ja. Jag har inte fått liksom någon sån där aktier liksom i present eller något sånt där. Så jag tycker nog ganska tidigt fick jag nog mycket information att som pappa var ganska intresserad av att som ändå lägga undan och inom fonder och sånt. Och jag menar, vi har varit skogsägare i familjen och sånt länge och det är ju en väldigt finländsk investering att äga skog och det är någonting som kan ränta av sig först i nästa generation. Och sånt har som alltid ändå funnits närvarande. Så jag tror jag var ganska ung när jag var medveten om att jag och också till och med började som lägga undan och sådär. Jag tror nog att den insikten att du börjar lägga undan och planera för någon sorts framtid så den är jätteviktig för att vi ser ändå sådär att om dina inkomster stiger så då brukar också dina levnadskostnader stiga. Så då kanske den där insikten är att om du varje månad spenderar allt vad du får så kommer du ha helt samma ekonomiska situation när du är 60 som du har nu. Så just kanske att man orkar tänka liksom framåt och ge sin framtida jag någon sån här present i det. Jag skulle inte säga att jag är snål, men jag vill nog väldigt gärna optimera som hur jag konsumerar och hur jag sparar och placerar. Och ju mer man pratar om det här desto mer medveten blir man nog. Så nu är jag ganska sugen egentligen att fara hem och se över vad har jag var och vad kan jag göra bättre. Och det är ju det som är lite grejen här, att man måste jobba med det man har och se vad man kan optimera. Det finns liksom experiment var man har haft par och spela på Monopol. Och så har man kastat slant och liksom om det att den ena spelaren tjänar dubbelt mer pengar hela tiden än den andra. Och när spelet är över, i flesta fallen den som har vunnit och då har mera pengar så lyckas alltid efteråt förklara det att den har ändå haft ett bidrag till att den har klarat fått mera pengar. Men jag köpte Norrmalmstorg och så fick jag in den där bostadsrätten där. Ja. Exakt, så det sker en sån här post hoc rationalisering av någonting som har varit från början ett helt liksom, kan man säga, klart fall eller riggat spel. Riggat spel. Är vi blinda för våra privilegier då? Ja och nej. Nu är vi medvetna om att vi har det jättebra i Finland jämfört med andra länder, andra platser i världen. Men vi är alltid ändå bundna av vår egen kontext och vår egen tid. Vi jämför oss alltid med vår omgivning och då alltså specifikt med vår närmaste omgivning. Därför kan man säga att vi har också misär i Finland och de nordiska länderna. Människor lider eftersom de kan inte leva upp till de standarder eller de förväntningar som vi har inom de här samhällena, de här kulturerna. Jag tror det svåra är det att vi är ju alla talar ganska lätt om det att hur hårt de själva har jobbat, vad de har haft för svårigheter i livet. Och alla har vi ju någonting som är svårt. Men det
svårare att erkänna att man har haft tur, att man har blivit lyckligt lottad, att man har fått någonting som man kanske inte har förtjänat på det sättet att man själv skulle ha jobbat för det. Att det är många som då säger att de som jobbar som städerskor eller butikskassor, att det är ju bara det att de har inte jobbat lika hårt. Nej, de jobbar nog precis lika hårt och ofta mycket hårdare. Det jobbet som jag nu har, så det är ju liksom intellektuellt krävande. Och jag hamnar och studerar massor för att komma hit, men nu när jag har det där jobbet så är det ju mycket lättare än något sån här skiftesjobb. Där man måste vara dit på en viss tid och sen liksom vara sådär närvarande. Ja, men man har ju alltid svårt att se sina egna privilegier också. Att det är väl lite grejen med privilegier är ju att de ofta är osynliga. Speciellt för dem som har dem. Genom att jag fick barn när jag var ung så har jag fått många sådana mammakompisar. Och vi har alla ganska varierande livssituationer och man har nog fått perspektiv från det också. Just märkt att vad jag har för osynliga privilegier. Ändå inte så privilegierad att du har ju ändå haft ganska tuff väg dit där du är idag. Ja, nu har jag liksom fått jobba hårt. Just det att, som jag sa, att det att jag har varit privilegierad på ett visst sätt betyder inte att jag inte ska ha hamnat jobba hårt. Att nu har jag liksom slitit. Jobba 50 timmar i veckan på förvärvsarbete plus plugga där på och sen försökt sköta barn där med samma. Men just det att man har några privilegier betyder ju inte att man inte ska ha jobbat hårt. Precis. Men jag tror att det är där det gör ont för de flesta. Om man talar om det här så får de en sån där känsla att säga du att jag inte har jobbat hårt. Nej, det är inte. Jag menar bara att just det där, någon annan kan jobba prick lika hårt och de kommer aldrig att nå det som du har nått. Vad tror du sociala medier har för inverkan på ungas konsumtion? Jag tror att de påverkar jättemycket det sättet som ungdomar använder pengar. Kanske de där förväntningarna är förvrängda. Vi har liksom en grupp med människor som nu tjänar pengar på det, att de kan resa utomlands och ta bilder på det och sälja en livsstil som de inte själv betalar för. Det är en massa unga människor som då borde sen liksom sätta de här pengarna på de här sakerna. Jag tror att det överlag att sociala medier har säkert mycket liksom inverkningar annars också på självförtroende och kanske sån ångest och något sånt här. Men speciellt liksom pengamässigt så tror jag att det uppmanar en att konsumera mer än vad man egentligen skulle behöva. Och det här är som lögnen att du lägger jag upp en bild nu idag med den här outfiten. Så om några dagar så är jag sådär, fast jag har det här igen så är jag så, nej men inte kan jag lägga upp att jag bara har de här kläderna då. Att man tror att man måste ha mer än man egentligen har. Det blir en ganska besvärlig fälla det också. Definitivt. Det finns studier som visar att pengar spelar ett spratt med oss. När vi har mer av dem så tappar vi lätt känslan för deras värde. Hur har din inställning till pengar ändrats från att inte han som knappt så att du klarar dig och till att nu ha ganska gott, alltså att du kan leva gott i alla fall? Jag har inte lika hård koll på det mera. Att tidigare visste jag prick precis hur många cent det går åt till vilka räkningar och allt var inte enkelt för jag hade ju inte nästan några räkningar, jag hade inte någonting extra. Och nu är det lite skrämmande och spännande för jag vet inte. Pengar kommer och går och jag hänger inte riktigt med. Men tycker du har nog kvar någon grundinställning från de här åren då? Jag försöker nog tänka så att jag ska nu liksom spara och trygga min ekonomi för jag hatar det där liksom att inte ha den där framtiden. Att allting var så där, att allting gick just nätt och jämnt och sen när man hade fått något sparat så pajade någonting och så får allt igen. Så man hade ingenting extra, man kunde inte planera någonting att man skulle göra något trevligt i framtiden. Då när man har fast anställning och höga inkomster så kan man göra lite misstag, man kan lite mocka. Man kan ta ut något lån och sen hamnar man betala och det är bara irriterande, det är inte så där att hela ekonomin far omkull. Exakt, ja. Vi har ändå ett samhälle vi här som hyllar det här att man är ganska lagom. Att Sverige är ju landet lagom, men vi är nog som väldigt besläktade det där. Att vi tycker om när alla har det ganska samma på det sättet. Och det skapar ju att vi har som en skam och skuld gällande ekonomi lite åt alla håll. Att har du lite så skäms du för att du har lite och skulle vilja ha mer. Har du medel så kan du skämmas för att du har mer än någon som har mindre, men du skäms också för att du har mindre än de som har mer. Ja. Och de som har då mest så kan
jag vet inte om de skäms, men nog tror jag lite sådär, det kan bli pinsamt att ha det för bra också. Ja, men det är ju därför de bara umgås med sådana andra som har det så bra. Exakt, ja. Det blir som ett Behöver man socialt mindre jobbigt. Ja, det behöver man inte se i ögonen på dem som det där lever under fattigdomsgränsen. De behöver inte känna sig dålig då över sina egna val. Men så blir det ju också från fattiga att de drar ju sig undan för det känns så jobbigt och hamnar sig på hur alla andra bara liksom frossar i de där pengarna och de fattar inte ens det själv. Att spara är alltid smart, men vill du spendera, varsågod. Men när man har någonting så tar man det så lätt för givet. Och jag tror vi måste påminna oss själva om våra privilegier för att verkligen kunna förstå varandra bättre.